Det blev alltså en skuffelse för Magdalena Forsberg i det första loppet i OS i Nagano. Och nu säger Magdalena att hon vägrar att starta i nästa lopp om hon inte får sin vilja fram. Exakt vad är det du kräver, Magdalena? Jag vill att ni ska kalla mig Foppa. Vadå, som Peter Forsberg? Ja, men han tror att han har ensam rätt då. Jag skulle också kunna heta Foppa. Men blir det inte lite problem då? Du kommer ju kunna förväxlas med Peter Forsberg. Ja, men det struntar jag i. Jag får heta vad jag vill. Förresten vill min man också heta Foppa. Eller Foppen. Nej, Foppa. Eller Foppis pratar vi om ju. Nej, vi sa ju Foppa, sa vi. Du ska heta Foppa och jag ska också heta Foppa. Sen snackar vi inte mer om det då. Annars åker jag inte mer. Men Magdalena... App. Ja, förlåt, Foppa. Ja. Om du nu vill ha ett smeknamn, skulle du inte kunna tänka dig ett annat? Men ska jag stiga åt sidan då? Varför ska jag alltid ge mig? Ja. Va? I och för sig då. Ja. Pillan skulle jag kunna tänka mig. Tack så mycket, Magdalena Foppa Forsberg. Ja, tack ska du ha då.